armar, jag kommer svimma snart. Fitta, jag fick diarré! Vänta, lyssna här! Fy fan, hör du? Jävla äckel, häng dig. Fitta! Vänta, det kommer till! Vad gräver du i röven? Alltså jävla mok. Varför gräver du i röven? Jag gräver inte röven, jag fiser. Fy fan, jag vill dö. Vad stövnar. Babbe, skaffa hjärnet. Du behöver det.